Paul.
Okej, stanna, stanna, stanna bara. Jag måste bara få höra. Hur känns det att dansa på den här scenen? Bra. Eller... Hur länge har ni dansat tillsammans i gruppen? Jag vet inte, kanske 3 år eller någonting. 4. Och vad är det bästa med att dansa, tycker du? Man känner sig fri lite mer. Så, gör man med. Vad härligt, vilket bra svar. Man känner sig fri och får känna att man kan göra precis som man vill. Ni är helt fantastiska. Var ska dansen ta dig någonstans, tror du? Jag tror bara att jag ska göra för kul. Väldigt roligt dansa. Ett ännu bättre svar. Man ska göra för att det är kul. Och det är precis det som är meningen. Underbart. Får jag fråga, vad heter era danslärare? Nina. Nina är det som dansar med er. Ja. Hon är ju superhärlig också. Hon ville att jag skulle fråga er också, vad skulle ni önska att få dansa med er? Skulle ni vilja dansa för någonting mer? Har du något önskemål? Nej, bara samma. Bara köra på mer. På ännu mer, det är fantastiskt. En varm applåd till våra fantastiska dansare. Tack så mycket. Och från den här musiken som de har dansat nu, så är det kanske inte så där jättelångt till nästa artist som vi ska presentera här på scenen. Han är 100% sundbybergare och han skapar sin musik med kärlek och glädje. Välkommen in, Benji Clay! Woohoo! Välkommen! Välkommen. Tack så jättemycket, tack så jättemycket. Hur mår ni allihopa, hur mår ni? Kom igen, ni lite mer energi, lite mer energi. Hur mår ni allihopa, hur mår ni? Skönt att höra, skönt att höra. Man blir glad när man ser dig. Verkligen kul, detsamma. Benji, kan du berätta, hur länge har du hållit på med musiken? Faktiskt, jag har hållit på med musiken nu i 5 år. 5 år har jag hållit på med musiken. Så, ja, rätt så länge faktiskt. Och hur går det till när du skapar dina låtar? Berätta. Faktiskt, jag skriver min musik utifrån det som händer kring det som händer i verkligheten, vår omgivning. Och lite mer om känslorna, kärlek. Och jag målar ihop också bild kring saker och ting man kan gå igenom i framtiden och i nutiden också. Så det är relevanta saker och ting som jag skriver om. Vad har du fått för respons när folk har lyssnat på dina låtar? Vad säger de? Wow, alltså det är många som älskar det, och jag ska inte ljuga. Om ni vill veta också mer, det finns affischer där bredvid där. Så ni kan, QR-koden där ni kan hitta mig överallt. Ni kan se också all feedback, men många älskar min musik verkligen. Vad härligt. Du verkar så himla framåt. Har du alltid varit det sedan du var liten, eller? Jo, jag är en sån där grabb som gillar att bjuda på mig själv såklart. Och sprida positiv energi. Det är alltid det. Så himla härligt. Du är 100% sundbybergare, sa jag. Yes, sir. Vad betyder Sundbyberg för dig? Alltså, Sundbyberg betyder allt för mig. Det här jag har mina goda minne, alla mina vänner, hela familjen såklart, och community. Och ni, som ni ser själv, vi är många här, vi alla är samlade för att fira det här underbara nationaldag. Och tack Gud för det, så underbart väder. Så vad kan man mer säga? Verkligen, kärlek till det. Så fantastiskt. Vad kommer vi få höra nu? Idag, jag kommer vilja att ni ska stå upp och skaka lite på kroppen, kan man säga. Och så ni kommer höra lite blandat, ni kommer höra Dancing Queen, en afrobeat-låt, Loco, en afrobeat-låt. Sen till slutet kommer vi höra lite R&B, trail-låt. Så jag kommer vilja ha ett hjälp, okej? Okay? Jag kommer förklara hur allt det kommer gå till. Såklart. Välkommen hit, scenen är din. Benji Clay! Applåder! Kom igen, publiken, lite mer applåder, kom igen! Innan vi börjar, jag vill bara att ni ska hjälpa mig, okej? Okay? Säg efter mig. Kom, kom, kom närmare. Kom igen nu, som du bär, ni kan bättre, okej? Okay? Lite mer energi, vi säger en gång till. Kom, kom, kom närmare. Kom, kom, kom närmare. Okej, okay, jag tror ni är redo. Vi kör DJ, Dancing Queen. Höj det lite mer, höj det lite mer. Let's go, let's go, let's go. Sundbyberg, är ni med mig eller? Är ni med mig eller? Lyssna, om ni vill, ni kan stå upp och dansa, rappa en lite mer. Låt oss ha en underbar kväll, en underbar dag idag, okej? Okay? Ni kommer, let's go, let's go. Jag kallar henne Dancing Queen. Baby girl, mörda mig. Hon är från overseas. Brasilien girl, hon är bad mommy. Hon vet att jag är fallen lite. Faller i kärlek, baby. Come, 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 come
meuf difficile. Elle voulait savoir si j'ai volé dans sa vie. Oh, c'est une toxie, baby. Je suis pas une gueule serrée, j'ai un papier de tri. Je ne connais pas, mais je sais que c'est dans la vie. Ensuite, il est au nez, donc arrête des comédies. Elle parle de beaucoup de choses, c'est comment faire ça en rap. Et moi, je suis trappé, je suis trappé dans la trappe. Mon wife, c'est vrai que ma mère, on comprend de la vibe. Il va rien difficile, sauf quand c'est pas FaceTime. On te boit la vie, c'est une maison dans ma main. Et tu parles, c'est une maison dans la corde. Jag tror ni är redo, vi är inte klara än. En applåd till er själva, kom igen nu, kom igen. En applåd till er själva. Yes, yes, yes. Nästa låt. Okej, listen up. Nästa låt heter Loco. Och det handlar såklart om en toxic romans. Ni alla vet vad själva Loco betyder, galenskap. Så jag hoppas att ni njuter av det här låten. Okej, bara njut, lyssna på orden jag säger. Ni kanske kan relatera också, okej? DJ Loco, let's go. Är ni med mig, lite, kom igen nu, lite aura, är ni med mig eller? Är ni med mig? Yes, jag tycker om det här, kom igen nu. Om ni vill, ni kan stå och dansa. Det är bara nytt av synd, okej? Let's go. Jag känner på mig när det inte stämmer. Kom igen, let's go. Tack till Jesus för heligande. Nästa låt, den är känslomässigt, men såklart vill vi ändå bjuda på er. Och det heter Ingen vi ser oss tillsammans, ni kanske förstår vad det handlar om såklart. Ingen vi ser oss tillsammans. Okej, DJ, let's go. Är ni med mig, Superman, ni med mig eller? Yes. Kom igen allihopa, händerna i luften. Let's go, wave it. Ingen av dem vi ser oss tillsammans. Vi kör en låt. Ingen av dem vi ser oss tillsammans. Vi tar en låt.
mina, mina hoste brända, väggar tog mig att brinna. Jag har gått i den mörka skogen för att hitta sköna svarta damer. Jag vet att förut det är svårare dig. Nu är det allt för att förbättra mig. Nu är vi här, skit i vad som sägs. Men du kan fatta, kritik kommer skilja mig från dig. Yeah, you know that, jag är real, men jag säger till dig. Benchclay, det är mitt artistnamn. Ni kan bara följa min resa, hur jag växer ut som en artist. Jag har varit en independent artist. Men kärlek till er, alla. En applåd till er. Tack så mycket. Tack så mycket. Thank you so much. Wow. Vilka rytmer alltså. Vilken musik. Har du massor med lycka till dig. Fortsätt att njuta. Jag ska gå in och lyssna på dig. Kärlek till er. Vad härligt. Vad härligt. Nej, men vad fina ballonger ni har. Alla som har ballonger, vifta med dem nu. Ja, ni hade inga. Vad härligt. Har ni det bra här? Vilken dag. Så underbart. Hörrni, jag tänkte så här. Jag måste få presentera världens bästa Per. Alltså, det är du. Ja, årets Sundbybergare 2017. Alltså, jag tycker du är årets Sundbybergare varje år på något sätt. Hörrni, va? Kan ni... Ja, är den inte riktigt på, men den kommer ju på sen liksom. Alltså, vi har ju det här Sundbyberg, det här nationaldags...